Hej allihopa och god morgon. Varmt välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga en rätt som jag faktiskt kom på när jag hade massor med rester hemma. Jag ska göra sticky rice med gröna härliga bönor, broccoli, stekt tofu och en smaksatt majonnäs. Och den kommer jag smaksätta med så här härliga asiatiska grejer. Väldigt gott och väldigt enkelt. Så vi sätter igång med majonnäsen. Smaksatta mayo så har jag japansk soja, som är en lite ljusare sojasås, sriracha som är en ganska stark chilisås och så har jag även sesamolja. Och sesamolja, det är väldigt vanligt i asiatisk matlagning. Den har en väldigt nötig och härlig smak, men var lite försiktig, ta inte för mycket. Och jag har mycket japansk soja i det här receptet, det är både i såsen, det är grönsaken och ska vi marinera tofun. Men det är alltså ersättning för salt, så jag använder det istället. Jag gör majonnäsen i början för den mår bra av att stå till sig och liksom att smakerna utvecklas. Nu ska jag gå på tofun. Jag skär den i ganska tjocka skivor för jag ska steka den i mycket olja tills den får fin färg. Tofun på hög värme tills den får fin färg på båda sidorna. Och jag kommer ta ur tofun sen, lägga det på ett fat och hälla på japansk soja. För jag marinerar alltid efter att jag stekt den. Och jag gjorde det någon gång, bara en slump. Och det blev så himla gott, så nu gör jag alltid det. Släng inte stammen, den är supergod att hacka upp. Så jag bara bryter så här i buketter. Och sen så skivar jag upp själva stammen sen. Och de här grönsakerna, eller broccolin och schalottenlöken och vitlöken, de kommer stekas med de gröna bönorna, lite smör och lite japansk soja bara så att det får lite glans. Och så serverar vi allt, alltså grönsakerna, tofun, sticky rice och mayo. That's it! Steker jag schalottenlök och vitlök och den ska få lite färg och sen ska jag snabbt på med broccolin och de gröna bönorna. Och de gröna grönsakerna, de ska liksom fortfarande ha krisp kvar, så stek inte dem för länge. Och sen ska vi servera allt det här som jag har gjort med sticky rice. Och ni bara, vad är sticky rice? Jo, men det är ju klibbigt ris. Du kan använda sushi-ris, du kan använda grötris, du kan ha jasminris. Ett gott ris helt enkelt. Alltså, det luktar så gott. Alltså, det är det godaste som finns, jag lovar. Den kombon med grönsaker. Nu är maten klar. Vi ska bara lägga upp allting på tallriken. Sticky rice. Stekt och marinerad tofu, en grönsaker med så här härligt sojasmör samt den här fantastiskt goda och smakrika majonnäsen med asiatiska smaker. Väldigt enkel middag och som jag sa, väldigt god, jag lovar. Receptet finns på köket.se. Ha en fantastisk dag. Hej då!